Lägg av. Klaus, min son. Vi måste talas vid. Vi förstår att ansvaret ligger på dig nu. Vad menar du, far? Jag kan inte dela ut julklappar med min skada. Och barnen väntar. Jag väntar mig att du kan utföra uppdraget så att inga barn blir utan presenter. Kan du göra det åt mig? Självklart, far. Jag lovar på min tomte heter att uppföra uppdraget. Så ska det låta, min son. Här, nycklarna till julbilen. Och den magiska tomteluvan. Ja du, bror. I år blir det vi två som ska rädda julen. Hur menar du, Klaus? Ja, men du kan ju inte dela ut alla de här julklapparna själv innan midnatt. Du behöver ju min hjälp. Ja, det har sin tid. Klaus, du är nu för ung. Men varför är du alltid så här? Varför ska du göra allting själv? För att tomtefar gav mig uppdraget. Så det stör mig nu. Jag har för mycket att göra. Glöm inte att julafton inte bara handlar om julklappar. Det är dagen då vi alla försöker vara lite snällare. Dagen då vi försöker le lite extra. Och dagen då vi strävar efter att vara de vi vill att vi ska vara. Var är du? Hur visste du? Vem annars skulle veta vad jag var när jag var? Människorna? Ja, men förlåt. Men varför lät du mig inte hjälpa till? Varför ska du göra allting själv? Har du glömt vad tomtefar alltid säger? Julafton är dagen då vi alla strävar efter att vara de vi inte önskar att vi var. Det är de vi önskar att vi var, inte. Men är det här den du vill vara då? En som aldrig vill ha hjälp, trots att den har fått det viktigaste uppdraget en tomteson kan få.
Ja, det blev ju en bra jul ändå. Ja, förresten. När lärde du dig att köra? Har du kört julbilen? Oh,